Prime Time med Ronny Svensson. Vad roligt att se det här. Ja, tack, vad kul att få komma hit. Det är få skådisar som har rullat en cigarr från ena mungipan till den andra så snyggt som Clint Eastwood. Utan att använda händerna. Ja. Händerna har han ju på pickadollen om det behövs. Kan du göra det? I Porsche. Ja. Fast inte lika snyggt. Han har också rätt töntiga cigarrer. Senare i programmet ska Steffo göra detta, eller hur? Ja, yes, det ordnar vi faktiskt. En cigarr till Studio 1, tack. Okej, vi går jag har med mig. Clintan har gjort Sally nu. Han står inte framför kameran längre. Det har han slutat med, precis som Woody Allen som kommer om ett par veckor här med sin nya. I alla fall, han har gjort Sally om Sullenberger som landade Hudson River. Det är ju USAs gottröra, brukar jag säga. Och det kan man nästan säga, va? Mm. Ja. Och det är Tom Hanks, en blonderad Tom Hanks, som gör rollen som Sully, som blev en hjälte men också ifrågasatt, och det var försäkringsfrågor och allt sånt här. Och det är ju classic filmmaking, alltså när Clintan gör film alltså. Men han har också en ny klippare. Så filmen är liksom 96 minuter lång. Den har inte det där långa berättandet så, utan den är ganska... Ja, vi kan kolla på en scen ur filmen Sully. We are unable. We may end up in the Hudson. It's going to be left traffic, runway 31. Unable. Okay, what do you need to land? No relight after 30 seconds in your master 1 and 2. Confirm off. Too low off. Terrain. Too low terrain. Too low terrain. Too low terrain. This is the captain. Brace for impact. Ja, ni ser att man måste ha mustasch om man är pilot. Spännande. Ja. Det är min första reflektion. Men alltså, det här är inte någon sån där väldigt gripande roll, men det är ju en sån där film som man går hem och googlar om. Alltså man Wikipedia sig igenom och ser lite mer och går in och kollar på YouTube när hela gänget sen satt hos Letterman och blev intervjuade. Vad var det? Det var något som var fuffen sen med... Ja, det var inte för, alltså jag ska inte ta sig, men de sitter sen i det vi såg bakom här. De sitter i förhör för hur han skulle kunna ha återvänt och så här. Och det tar några spännande vändningar här. Det här är alltså en rejäl tre solar, alltså. Det är bra, men inte upp fyra. Jag bär inte med den som jag gör kanske vissa andra Clintan-filmer. Jag tror också att du har fel när det gäller Tom Hanks. Jag tror att han är gråhårig nu för tiden. Jaha. Jag tyckte ändå att man såg en liten utväxt, så att jag är benägen att hålla med. Okej. Okay. Okej, tack. Vi ger tre sådana i alla fall. Men vi ska gå tillbaka till tiden. För Clintan som sagt var ju kallad för fascist en gång i tiden. Och sånt som är omvärderat nu. Alltså. Inte minst med Bird, ni vet filmen han gjorde. Men vi ska kolla på det när han kommer hem från dina älskade westernfilmerna. Det som han gjorde med Leone i spanska ökren. Fast konstverk. Det var spaghetti western. Fantastiska. Så kom han hem och med vännen Don Siegel gjorde han Dirty Harry, och här kommer världens mest filmscen vi kollar. I know what you're thinking. Did he fire 6 shots or only 5? Well, to tell you the truth, in all this excitement, I've kind of lost track myself. But Ian, this is a .44 Magnum, the most powerful handgun in the world, and would blow your head clean off. You've got to ask yourself one question. Do I feel lucky? Well, do you, punk? Do you feel lucky? Vad tycker du? Alltså, det där är ju en klassisk filmcitat. Mm. Och han gjorde Dirty Harry, han var The Man With No Name, och han har sen då, jag menar, gjorde... regidebut. Han gjorde ju en grym film, alltså den här som ni kommer ihåg, kaninkorkerskan filmen med Glenn Close. Det gjorde han ju version av innan, den Play Misty for Me, som är jättebra film alltså, Jessica Walters. Vad heter den där när de kapar benen? Vad sa den om? När de kapar hans ben. Den som finns, den här, Corporal McBee, anmäld saknad, The Beguiled. Anmäld saknad. Don Siegel också, en gode vännen, Don Siegel. Mycket bra. Ja, vi kanske ska lämna Clintan, men det finns mycket. Vi tar någonting lite snällare, va? Ja, för de vi tar någonting. Det går upp över hela landet nu. Molly Monster och äggmysteriet. Nu vänder vi helt här. Molly, hon ska få en lillebror i ett ägg, och de ska åka till äggön för att kläcka ägget, och hon blir kvar hemma med sin kompis Edison, som är helt underbar. Edison är bara som säger blä till allting sådär. Och det här blir ett äventyr när hon ändå ger sig iväg för att lämna presenter som de glömde ta med, som de har stickat en mössa. Vi kollar lite från Molly Monster här.
är det? Det är en liten mössa jag stickat för att hålla bebisen varm när ägget har kläckts. Men jag blev inte färdig i tid. Oroa dig inte, Molly. Jag kommer att hålla ägget varmt. Du har massor av tid att göra mössan färdig innan det kläcks. När kommer ägget att kläckas, mamma? Det ska kläckas på äggön, Molly. Det är där alla monsterägg kläcks. Ja. Ja, och det här förstår man riktar sig till alla som ska få ett syskon då, eller? Det är ju precis, va? Det är ju jättebra. Och jag kan tänka bara så här, det är ju för de allra minsta, det är lite småskrämmande ibland. Kanske är det lite för lång. Alltså, vi har ju själv, jag har alla barn, så vi vet ju att de har svårt. De får ju myror i brallan efter ett tag. Den är 1 timme och 10 minuter lång, så var beredd på att man kanske måste springa ut i gången eller få en sådär. Men man missar inte så mycket. Det här är ju underbar animation också, va? Det är ju liksom, och det är någon schweizisk-svensk samarbete det här, Molly Monster och Äggmysteriet. Men givetvis kan man gå och se det här på bio. Det är toppen alltså. Och det får 4 solar. Vilken ålder är det? Det är ju barntillåtet. Mm. Så att man måste ju själv, det är ju också som jag alltid brukar säga, det är ju väl avvägt, vad tål kidsen? Är de väldigt så där skrämda eller inte? Men, ja. Men 4 solar. Vi går över på allvarsamma leken, Hjalmar Söderberg. Och då har Pernilla gjort den här. Och det är inget fel på era tv-apparater. Hon har gjort den, ett konstnärligt grepp att göra den i 4:3 istället. Vem har gjort den, sa du? Pernilla August. Jaha. Den är alltså inte 16:9 utan 4:3. Och hur motiverar de det? I don't know. Det kanske kommer någon intervju i radion om det. Men vi tittar på en scen om det här oförlösta kärleksberättelsen. Men jag stannar till på måndag. På Hotel Continental. Jag dricker te i matsalen imorgon. Klockan 2:30. Jag är gift. Du ska ju bara dricka te. Och när de återses det här då, eller? Ja, så det är ju den här historien som... Ja, den är ju tidlös om såna här, om det här, om hur det går eller inte. Alltså jag känner bara, jag kan inte hjälpa dig, det är väldigt vackert, Matte Bys musik. Och det är egentligen fel på skådespeleriet kanske, men den blir... Alltså jag känner inte glöden i den här filmen. Alltså. Det finns ett stråk av tråkighet i det här. Alltså. Jag är ledsen. Alltså. Jag tänder inte på det. Jag känner inte att jag blir gripen av... Nej, men jag säger snyggt, det. Snyggt foto. Snyggt gjort jag på alla sätt. Tittar man på skådisar, regissör, manusförfattare, allt stämmer. Och Lone Scherfig som gjort så bra, Riot Club, som hon har skrivit manuset. Men jag måste bara vara ärlig, va? Jag tycker inte det här är... Och du hade inte bara en dålig dag? Nej, det hade jag inte. Alla mina dagar är dåliga. Men det blir 2 solar, den får godkänt av mig. Alltså, I'm sorry. Shallows får 2 solar. Någonting man inte ska missa som vi tyvärr inte fick med här är ju faktiskt Suburra 4 solar. Fantastisk italiensk gomorra-aktigt historia. Vänner för livet 4 solar. Där är tack, Ronny! Sorry.